Då har vi kommit till dagordningspunkt 16 i häftet organisationen och det är motion 2 som ni finner på sidan 7 och förbundsstyrelsens utlåtande finner ni på sidan 8 och i förslag till stadgar paragraf 4 moment 1 på sidan 5. Jag lämnar ordet fritt och vi har en talare, det är Ola Hakefelt, varsågod. Förbundsstyrelsen, presidiet, kamrater. Den här motionen handlar alltså om att förbundsmedlemmar som inte längre kan utnyttja A-kassan ska kunna vara med i livs utan att vara med i livs A-kassa. Det gäller framförallt personer som har fyllt 65 år och vill fortsätta kvarstå i förbundet. Men efter 65 så kan man ju inte längre få A-kassa. Och det är någonting som Livs och andra, hela fackföreningsrörelsen som jag har förstått det, jobbar för att få en ändring på. Men så det är så det ser ut idag i alla fall. Sen så gäller det även folk som går på sjukersättning och är så pass gamla att det inte kommer att bli aktuellt för dem att återgå i arbetslivet. Anledningen till det här är att det är folk som ofta har väldigt dåligt ställt. Det är folk på min arbetsplats till exempel som jobbar efter 65, det är folk som försöker bättra på en väldigt liten pension som de vet väntar. Och i förbundsstyrelsens svar då, så har man tagit upp att det handlar om solidaritet, att alla ska vara med och bidra till det gemensamma A-kassans vikt och så här. Och det håller vi med om i grund och botten. Men nu är det ju så att vi finansierar ju inte vår A-kassa själv, utan A-kassan är ju helt statlig och vi bestämmer inte ens reglerna för den själva. A-kassan har på senare år varit överfinansierad med 20 miljarder per år i runda slängar. Och det är pengar som går i stort sett rakt in i statskassan och kan användas till vad som helst. Vi vet inte ens vad det kommer användas till. Det kan vara rutavdrag eller det kan vara vad som helst som det finansierar. Och då känner vi att i det läget att säga till gamla knegare som jobbar efter 65 till exempel att du ska betala in de här pengarna som du inte får någonting för till en A-kassa där det egentligen bara bidrar till en jättelik överfinansiering som går rakt in i statskassan. Det är helt galet. Vi har föreslagit en skrivning som innebär att förbundsmedlemskap och A-kassamedlemskap hänger fortsatt ihop, men om man inte kan utnyttja A-kassan och inte kommer att kunna utnyttja den, då ska man ha rätt att kvarstå i förbundet utan att vara med i A-kassan. Alltså enbart i de fallen. Det här gäller inte att separera A-kassan och förbundsmedlemskapet generellt. Det här är en fråga som vi förlorar medlemmar på. Och det kanske kan tyckas vara på marginalen att det är några 66-åringar som hoppar av under sina sista år i arbetslivet. Men jag menar varje medlem är värdefull för Livs. Och dessutom är det faktiskt så att såna här saker, när folk inte förstår varför, utan det uppfattas som att facket, vi hade ett sånt exempel, han uppfattade som att facket, ja, de försöker bara pungslå en lite extra här och dra ur några extra pengar fast jag inte ens kan få någonting för det här. Och rätt eller fel, det är inte bra för oss när sådana uppfattningar sprider sig. Det är inte alltid lätt att försöka motargumentera mot dem. Det sprider en dålig bild av facket och vi tjänar ingenting på det här. Vi tjänar ingenting på det. Vi förlorar medlemmar. Vi tar pengar från folk som behöver dem bättre själva och lägger dem in i en överfinansierad A-kassa. Inte i vad som helst. Vi vet inte vart de pengarna går. Så det är anledningen till att vi tycker att det är helt orimligt att reglerna ska se ut som de är idag, utan vi borde ändra stadgarna på det sätt som vi föreslår, som innebär att om man inte kan utnyttja A-kassan och om man är så pass gammal och går på sjukersättning så att man inte kommer att bli prövad mot arbetsmarknaden i framtiden, ja, då ska man inte heller behöva kvarstå i A-kassan. Så jag hoppas att ni kan bifalla detta. Tack så mycket. Tackar vi Ola för det. Nästa talare är Hans
Heidenholm. Varsågod. Tackar kamrater. Det här är någonting som händer. Det här har hänt hos oss. Vi har förlorat medlemmar för de har valt att arbeta för att kunna ta ihop lite mer pengar. Så varför ska vi låta dem betala till någonting som inte gynnar dem? För vad händer när de, om de slutar eller om de får sparken efter det att de har passerat 65? Jo, de är pensionärer. För att det är ingenting som just nu låter dem ta ut A-kassa tills de är 67. Bara för att de har rätt att få lov att jobba till 67. Om arbetsgivaren tillåter det. Därför så yrkar jag bifall på motionen. Tack. Tackar vi för det. Jag lämnar ordet fritt. Jag lämnar över till föredragande. Varsågod. Ordförande, presidie, kongresskamrater. Som motionären tar upp två exempel på situationer när personer bör kunna ges möjlighet att lämna våran A-kassa. Och det första gäller personer som väljer att arbeta efter 65 års ålder. Hur många av oss som nu orkar med det? Här pågår ett brett fackligt samarbete som syftar just till att ändra A-kassans regler. För att det ska hjälpa, alltså gälla under den tid vi är yrkesverksamma helt enkelt. Men den försäkringen måste helt enkelt anpassa sig till dagens förhållanden. Och det kan vi inte ändra på någonting genom ändra i stadgan, utan det måste vi till ett politiskt beslut och via LO, att samverkan inom LO helt enkelt. Det andra exemplet gäller personer som beviljas sjukersättning, och där, precis som det står i styrelsens utlåtande, så kan de här personernas situation förändras och de tvingas återstå till arbetsmarknadens förfogande. Och i det läget var utan A-kassa. Det vore ganska förödande. Jag vet inte hur många av er som har varit med om det, men jag har själv hjälpt medlemmar som har slussats mellan arbetsförmedling och försäkringskassa fram och tillbaka och haft de här besluten. Och hade de inte haft A-kassan att falla tillbaka på, så hade de haft det ganska tufft, minst sagt. Sen är det ju så, det här är ett system som håller på att förändras fram och tillbaka via politiska beslut. Och om vi ändrar någonting i våra stadgar, så blir vi ju bundna av stadgarna i så fall. Så nej, bifall till styrelsens utlåtande om avslag till motion 2. Tack. Tack Stefan. Nästa talare är Ola. Varsågod. Förbundsstyrelsen. Kamrater. Jag vill, som jag sa i mitt första anlåtande då, så gäller det här ju, när det gäller folk med sjukersättning ska det självklart bara gälla de som är så gamla så att en ny prövning mot arbetsmarknaden inte är aktuell. Och så när det gäller pensionärer så är det klart att vi ska jobba för den här förändringen. Men den stadgeändringen vi föreslår, som jag sa också i mitt förra utlåtande, att den... Om en sån här förändring går igenom, då kommer ju den stadgeförändringen inte att påverka någonting. För att det gäller den som inte kan utnyttja livs-A-kassa. Och om det då blir en sån här lagförändring så att den över 65 kan utnyttja A-kassan helt plötsligt, ja, då gäller inte de här stadgarna den personen ändå, utan då är man ju med i A-kassan. Så att jag ser inte att de här argumenten som lades fram från förbundsstyrelsen egentligen har någonting med det här stadgeförändringsförslaget att göra. Och jag vill återigen understryka det här att folk går ur facket på grund av det här. Och det är ytterligare en sak. Om man då får sparken efter 65 och man har gått ur facket för att spara de här pengarna, ja, då kan man ju sitta riktigt i skiten, för då har man ingen fackligt skydd heller. Så att ja, jag ser inte riktigt förbundsstyrelsens argument där. Jag menar, om vi förlorar medlemmar på det, om det sprider en negativ bild av facket, om vi inte tjänar några pengar på det,
Snarare tvärtom, vi förlorar både medlemmar, pengar och anseende på det. Varför ska vi då ha kvar en så rigid regel om att man måste vara med i både fack och a-kassa även om man inte kan utnyttja a-kassan? Det är för mig, jag förstår inte ens varför man så krampaktigt håller fast vid det. Liksom. I förbundsstyrelsen argumentation så pratar man som sagt om det här med solidariteten med a-kassan och så vidare. Men det är ju ett argument som är helt renons. Det är borta i dagsläget. Liksom. Det är ju, a-kassan är, som jag påpekar, överfinansierad med 20 miljarder. Så att de här pengarna behövs inte för att vi ska ha en fungerande a-kassa. Så jag ser ingen hållbarhet i styrelsens argumentation helt enkelt. Så jag yrkar bifall på motionen och jag hoppas att ni också gör det. Tack. Tack Ola. Då lämnar jag över ordet till föredragande. Varsågod. För oss är solidaritet viktigt och jag tycker inte det ordet har spelat ut sin roll beroende på att hur nu a-kassan finansieras och var pengarna sätts någonstans. Utan solidaritet och det fackliga löftet, det är precis vad medlemskapet i Livs a-kassa handlar om. Vi har tagit ett gemensamt beslut om, vi är ett av de få förbunden som säger att vi ska ha ett sammanhängande medlemskap. Ska vi nu gå, vi har sagt innan att vi ska gå i bräschen för vissa saker, och där tycker jag att vi ska stå kvar vid att vara ett av de som är starka nog och säga att nej, men är man medlem i förbundet då är man medlem i våran a-kassa, och det är oavsett vilket, alltså oavsett vilken situation man har. För det är ju också så med att systemen, de som vi solidariskt bygger upp, ibland kan vi nyttja dem, ibland kan vi inte, ibland kan vi bara bidra till dem. Och så det är det handlar om, det är det solidariska systemet handlar om. Men självklart är det så, eller förbundsstyrelsen har ingen annan åsikt än att det är något fel någonstans när våra trygghetssystem som finns inte lirar liksom. Regelverket för a-kassan, när vi nu börjar jobba längre, då måste vi också kunna få lyfta a-kassa längre. Som ett exempel. Och vi pratade innan också om de här då som blir sjuka innan och kanske då inte kan använda det. Men vi vet ju också att systemet är sådant att det vi tror är en permanent, att man kan alltid, har du blivit liksom fått sjukersättning så är det det du är, har. Det är inte så, det omprövas. Och att i det läget stå utanför en a-kassa och ett kanske fackligt medlemskap, det är ju naturligtvis inte någonting som är önskvärt. Men förändringarna som behöver göras, det är i regelverket som styr a-kassan när man har, när vi har rätt att få ta del av a-kassan. Det hjälper inte alltså, att ändra våra stadgar. Så yrkar bifall till förbundsstyrelsens utlåtande och avslag på motion nummer 2. Tack Solveig. Nästa talare är Ola, därefter har vi Hans Heidenholm. Varsågod Ola. Kamrater, ja, återigen känns det som att svara på argument som jag redan har tagit upp. Som sagt, det handlar ju inte om att någon behöver solidariskt bidra till något som är överfinansierat med 20 miljarder. Som går rätt in i statskassan till Gud vet vad. Det är svårt att hålla det argumentet. Och det handlar inte om folk som har sjukersättning och eventuellt kommer att gå tillbaka till arbetsmarknaden. De ska självklart fortsatt vara med i a-kassan. Och framförallt handlar det inte om, som man försöker påskina, att vi ska splittra upp. Det här förslaget handlar inte alls om att splittra förbundsmedlemskapet och a-kassamedlemskapet. Det handlar specifikt enbart om de som inte har möjlighet att utnyttja a-kassan. Utslitna, fattiga, gamla knegare som försöker dra ihop några spänn extra. Och de ska lägga 1500 per år till en a-kassa som är överfinansierad med 20 miljarder. Vi förlorar dem som medlemmar. Det skapar en dålig bild av facket och så vidare. Jag vet inte, jag kommer inte göra så mycket mer inlägg till, för det känns som att jag redan tagit upp de argument som finns för, men
Jag förstår inte varför förbundsstyrelsen med den drucknes envishet absolut inte vill göra den här ändringen som bara kommer att gälla de här grupperna. Och om det blir en sån här lagstiftning som vi alla vill se, att man får A-kassa efter 65, ja, då kommer inte den här stadgeändringen beröra de personerna längre. Så att det är ju inget problem heller. Tack så mycket. Tack Ola. Nästa talare är Hans Heidenholm. Varsågod. Sen därefter Magnus Fagerholm. Ja, tack. Säger du kamrater. En fråga slog mig när jag satt där. Vi har inga bekymmer som helst om att våra klubbmedlemmar säger nej, det är så dyrt, jag vill bara vara med i A-kassan. Det har vi inga bekymmer med. Ja, vi är ju inte glada. Vi måste hjälpa vår snart före detta medlem till att gå ur klubben och gå bara vara med i A-kassan. Men tvärtom går inte att göra. Det låter ju lite orimligt, tycker jag. Jag hoppas ni håller med mig. Jag yrkar bifall på motionen. Då måste jag bara fråga dig, Hans, där du har, det står i yrkandet att du yrkat bifall till förbundsstyrelsens utlåtande. Då är det ett misstag i min skrivning. Så att det ska vara yrka och bifall på motionen. Behöver du ha den ändrad så ska jag skriva den. Ja, du får skicka in en ny. Då är nästa talare Magnus Fagerholm. Varsågod. Tack så mycket. Kamrater. Jag håller med absolut att vi har ett problem med hur A-kassan fungerar i dagsläget. Vi har absolut ett bekymmer där. Men jag tror att vi glömmer en viktig sak. Säg att vi låter då de som är när pensionerna går ur A-kassan. Och sen ändrar vi lagstiftningen så vi ändrar om reglerna på A-kassan i hela Sverige. Så att de kan gå ut, kan vara med i A-kassan upp till 65, men de har redan gått ut. På så vis blåser vi dem istället. Så att det finns absolut bekymmer. Men att sära på själva medlemskapet och A-kassan är nog inte rätt väg att gå. Vi har bekymmer, absolut. Men det är fel väg att gå. Därför yrkar jag på avslag på motion. Tack. Tack, Magnus. Jag vill bara göra ett förtydligande här med en ordningsfråga. Att när ni har yrkat en gång och sen vill gå upp i talarstolen igen, då behöver ni inte skriva in ett nytt yrkande. Utan det räcker att ni yrkar en gång om ni inte ändrar ert yrkande då. För nu hade vi hade egentligen ett yrkande från, vad heter föregående talaren, från Hans där. Men sen kom det in ett nytt. Så det räcker om ni yrkar en gång. Om ni går upp och talar flera gånger och ändå yrkar samma så behöver ni inte skicka in fler yrkanden. Så, jag lämnar ordet fritt. Nej, det behövs inte för vi hade ett till här, hittade vi i papperna sen då. Ja. Ja. Då lämnar jag över till föredragande. Varsågod. Ordförande, presidiekamrater. Jag tror att de argumenten vi har fört fram från båda håll, det är de vi har. Jag tror inte vi behöver diskutera mer utan vi har fortfarande ett bifall till förbundsstyrelsens utlåtande och avslag till motionen. Tack. Då tackar vi för det. Då är talarlistan tom. Är kongressen redo att gå till beslut? Ja. Svaret är ja. Då har jag uppfattat följande. Och det är förbundsstyrelsens utlåtande. Och sen så har vi Ola Hakefelt och Hans Heidenholm som har yrkat bifall till motionen. Och sen har vi Magnus Fagerholm som har yrkat avslag till motionen. Är förslagen rätt uppfattade? Svaret är ja. Och då föreslår jag följande beslutsordning att vi kommer ställa förbundsstyrelsens utlåtande
mot bifall till motionen? Kan vi arbeta efter den beslutsordningen? Svar ja. Bifaller kongressen förbundsstyrelsens utlåtande? Ja. Bifaller kongressen motionen? Ja. Jag finner att kongressen har bifallit förbundsstyrelsens utlåtande. Votering är begärd och ska verkställas. Vem har begärt votering? Vad sa du? Dennis Olofsson. Dennis Olofsson har begärt votering och ska verkställas. Kan vi då göra en försöksvotering med våra röstkort? Svaret är ja. Då ber jag ta fram era röstkort. Ni som bifaller förbundsstyrelsens utlåtande, ni räcker upp era röstkort nu. Tack, ta ner. Ni som bifaller motionen, tar upp era röstkort nu. Tack, ta ner. Jag finner att kongressen har bifallit förbundsstyrelsens utlåtande. Därmed har vi fastställt stadgarnas paragraf 4, moment 1.